Jag ska lösa ekvationen och då börjar med det som är så långt bort ifrån xet som möjligt men på samma sida och ser plus 18 så då får jag ta minus 18 på båda sidor. De två tar ut varandra och jag får att X genom 5 är lika med 24 minus 18 som är 6 och sen multiplicerar jag båda sidorna med 5 så får jag att x är lika med 30.